25 och 60 eller 25 och 41 format till 2a. Det här är en dragadsfunktion. Den här grafen föreställer en dragadsfunktion. Vi har högsta punkten, det betyder det ska vara a måste vara negativ. Det är jätteviktigt. Och vi ska benämna alla punkter här nu då. Vi har, vad blir det? Negativ 1 och 0. Och här har vi 2 och 0. Och här har vi 0 och 2. Det är jättebra när vi har sådana nollor. Det är jätteenkelt att ta hand om. Ska vi kolla. Vi ska använda den här nu då. Den här. Jag hoppas att ni ser vad jag pekar nu. Den här y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Jag hoppas att ni ser det. Då så. Då har vi. Vi skulle börja med den här punkten. När x är 0 och y är 2. Så 2 är lika med a multiplicerar med 0 upphöjt till 2 plus b multiplicerar med 0. Plus c. Så min c är 2. Det är jätteenkelt att se. Sen jag ska använda den här punkten nu då. Så har jag 0 är lika med a multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2 plus b multiplicerar med negativ 1 plus 2. Så minus 2 där, minus 2 där, så har jag a minus b är lika med negativ 2. Och det här är min första då. Och det är den sista punkten här, har jag här. Så har jag 0 är lika med a multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Plus b multiplicerar med 2. Plus 2. Så har vi negativ 2 där. Minus 2 där. Minus 2 där. Så har vi 4a. 2 upphöjt till 2 blir 4a. Plus 2b är lika med negativ 2. Om man förenklar den så får man negativ 1. Förenklar det med 2. Så negativ 1 är lika med 2a. Plus b. Så har vi negativ 1 är lika med 2a plus b. Vi har negativ b och positiv b. De tar varandra. Det blir 0. Då har vi 3a är lika med negativ 3. Så a måste vara om man dividerar det med 3 så a måste vara negativ 1. Då har vi två variabler. Det är bara b som är kvar. Vi kan ta använda den här då. Yeah. Vi kan använda den här. Så har vi 2 multiplicerar med negativ 1 plus b. Lika med negativ 1. Så har vi negativ 2, negativ 1 där, plus b. Så plus 2, plus 2, så har vi b är lika med 1. Så har vi alla de nu som vi behöver. Då har vi y är lika med, kanske jag kan använda en annan penna där, så ni ser. I är lika med a som är negativ 1, x upphöjt till 2, plus 1b som är bx. Man behöver inte skriva 1. Och sen plus 2. Den här är en funktion för den här grafen då. Som vi har sagt, vi har maximipunkt. Det betyder att vi har negativ a. Det har vi fått här också. Negativ a.